Hej, Niklas heter jag. Jag kommer från föreningen Hemmaodlat. Och Niklas heter jag och jag kommer också från föreningen Hemmaodlat. Hemmaodlat är en ideell förening som finns här i Alnarp på Gråhuset där vi sitter just nu. Precis. Vi har funnits i runt 7 år någonting. Sen 2014. Ja. Och under den tiden har vi haft som mål att få så många som möjligt att börja odla hemma. Ja, precis. Och ett sätt som vi har gjort det på, det har varit att introducera människor för det här med hydroponisk odling. Precis. Vi har ju odlat hydroponiskt sedan starten skulle jag vilja säga. Och det har gjort att vi har lärt oss väldigt mycket kring vad hydroponisk odling är och hur man kan använda det på olika sätt. Precis. Så att det är den frågan vi kommer försöka besvara här idag. Vad är hydroponisk odling? Vad är hydroponisk odling? Så vad skulle du säga, Niklas? Vad är hydroponisk odling? Det lättaste att beskriva det är väl egentligen att hydroponisk odling är odling utan jord. Mm. Precis. Jag håller fullständigt med. Vad skönt. Det är inte så oftast. Det är skönt. Så om man nu tänker odling utan jord, då kanske man ska definiera vad är jord egentligen? Ja, men precis. Vad är jord egentligen? Vad är jord egentligen? Ja. Ja, det är väl sånt som man har i marken, tänker jag. Marken är ju... Ja. Precis. Så att en jord i det här fallet är ju det som du har på åken i marken. Det kan vara en sandjord eller en lerjord eller en mjäla eller allt det här. Det är mikroorganismer och halvt nedbrytbart avfall. Organiskt material bland annat med lite sådär sten. Och så fort man tar någonting ur jorden så blir det ett substrat istället. Precis. Mm. Men betyder det att de här jordsäckarna man köper är ett substrat? Det är det faktiskt. Det är ju berikad torv från en torvtäkt. Mm. Så torv är material som inte är fullständigt nedbrutet. Det har humifierats i olika grader, som det så fint heter, under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Mm. Och vilket då gör att det blir rätt så lämpligt som ett odlingssubstrat. Det håller fukten bra och det håller näringen rätt så bra. Men man behöver kalka det för det är naturligt surt. Men vänta lite, nu sitter ju vi här och pratar om massa jord. Ja, precis. Och vi skulle ju prata om hydroponisk odling. Vi ska ju prata odling utan jord. Ja, men precis. För att jag tänkte det var viktigt att vi börjar med att försöka hitta någon definition där. För att vi ska komma ihåg att den planteringsjorden, torven som vi köper, det är ju faktiskt inte jord på riktigt. Nej, det är då ett substrat som är näringsberikat. Precis. Så tekniskt sett så odlar man redan hydroponiskt om man använder det. Där har ni det. Så att, men det är viktigt att komma ihåg, därför att skillnaderna är egentligen inte speciellt stora. Nej. För att om man nu tar vad många tänker hydroponisk odling är, så är det då det här, om du tar ena sidan. Om jag tar ena sidan här, så är det... När man tar och odlar direkt i vatten. Så detta är vatten och näringslösning. Mm. Och sen har vi då rötterna som hänger ner där och får allting de behöver den vägen. Precis. En liten chiliplanta. Suger upp det vatten och den näringsämnen som de behöver. Precis. Och detta är ju lilla Harvey som vi på föreningen Hemmaodlat tog fram tillsammans med Nelson Garden. Och det är ett startkit för hydroponisk odling. Ett av många och en av många tekniker för att odla hydroponiskt. Precis. Så att om vi nu kan konstatera att hydroponisk odling är all odling utan jord. Hur kan det se ut då? Det kan se ut så här, att man odlar direkt i en balja med vatten och näring. Mm. Du kan odla i ett substrat, läkarkulor, pimpsten och antingen då cirkulera den här näringslösningen med en pump eller kan höja och sänka vattennivån. Med hjälp av en pump till exempel. Precis. Du säger näringslösning rätt så ofta här. Vad menar du när du säger näringslösning? Det jag menar med näringslösning är ju en mineralbaserad näring som du blandar ut i vattnet. Mm. Och det är det som man cirkulerar runt i detta fallet. Men det kan ju vara en näringslösning som är biologisk också. Mm. Så att man kan inte bara då stoppa ner en liten planta här i vatten och tro att det ska växa. Växa kommer det göra ändå eftersom det växer av ljuset. Men nej, det kommer bli lite näringsbrister och det kommer bli ganska tråkigt för växten och det kommer inte bli mycket till växt. Nej, för där har vi ju en rätt så stor skillnad mellan hydroponisk odling och odling med jord. För att när vi planterar en liten planta i planteringsjorden så är ju den jorden fylld med näring. Precis.
Och inom hydroponisk odling har vi ingen näring. Så har vi ingen näring från början, utan vi tillsätter näring med varje gång vi vattnar. Cirka 2 ml per liter vatten ungefär är den rekommendationen som vi brukar ha. Om det är mineralnäring. Precis. Så att i det här fallet så behöver vi tillsätta vatten och näring för att det ska börja växa. Precis. Yes. Om man då tittar lite grann på varför man skulle vilja odla hydroponiskt. För min del är det nog mycket att man slipper konka på jorden. Det är väldigt mycket enklare att få hem sin lilla näringsflaska och sen har du vattnet i kranen. Och har man ett substrat så kan man ju återanvända det. Och substratet kan du återanvända förhållandevis enkelt också. Det kan du inte riktigt på samma vis med. Det blir lite kladdigare att förnya. Det blir svårare att återanvända. Så det känns ju som att det är lättare att odla hydroponiskt helst om man bor på en lite mindre yta än man bor i stan eller någonting sånt. Bor man lite högre upp på en mindre yta så kan det vara absolut vara fördelaktigt att odla hydroponiskt. Eller till och med skulle jag säga under vinterhalvåret kanske. När man inte kan få tag i planteringsjord kanske ens. Eller man inte vill få in det i köket. Precis, framförallt inte vill få in det i köket. Innan jag började med hydroponik så såg det ju alltid ut som man, man hade typ haft en åker in i köket. Och det gör det inte på samma vis längre. Nej, och det tycker jag är en av de absolut största fördelarna med just hydroponisk odling. Det är att du inte då behöver konka på de här säckarna med torv och hålla på och kladda med det. Någonting som jag tycker är väldigt positivt också, det är ju det här med vattningen. Ja, genom att du har ett större vattenmagasin oftast. Den är ju fylld med vatten. Precis, så slipper du ju faktiskt vattna lika frekvent. Och det är ju positivt om man inte glömmer bort det helt och hållet sen bara. Men det finns ju en. Det kan ju hända den bästa att man glömde växterna i 2 veckor. Och då har man ju misslyckats ändå. Ja. För det är ungefär där för det mesta dras gränsen. Ja, men det gör ju också att jag kan vattna ut mina plantor och åka iväg över helgen eller till och med någon vecka på semester utan större problem. Och har man ett cirkulerande system där man jobbar med substrat så kan du ha väldigt stora vattentankar och bara cirkulera vattnet. Och då kan du ju klara dig väldigt länge. Hur länge som helst. Ja, ja. Det viktiga är ju att vi får en bra blandning mellan substrat och vattnet. Med andra ord då, alltså mellan vatten och luft. För att det här med luften är ju viktigt. Ja, för att alla plantor går att dränka. Men varför dränks inte de här? De står ju direkt i vatten. Det är ju för att vi, just i detta konceptet, så lämnar vi en luftspalt mellan vattenytan och den här torvpluggen. Och då får rotsystemet sitt syre därifrån helt enkelt, eller luften därifrån. Ja. Och sen så kan den då ta upp näring och vatten med de rötterna som är längre ner. Så det funkar faktiskt alldeles utmärkt. Ja. Dock ska vi säga att det funkar då bara med mineralbaserad näring. Ja. För att stoppar man i en biologisk näring som ska brytas ner så kommer det ganska snabbt börja lukta sumpmark. Så att om man vill använda sig av en biologisk näring så behöver det cirkulera lite mer. Precis. Ja. Och det finns ju såklart odlingssystem som vi kan göra det med också. Vi har ju bland annat kurser här på Grohuset. Vi har en digital kurs också där vi går igenom den här koncepten. Och jag har ju till och med kommit ut med en bok. Du har till och med kommit ut med en bok, ja. Om hydroponisk odling där vi också går igenom konceptet. Det finns även väldigt mycket gratis på hemsidan hemmaodlat.se. Och vi har faktiskt en del YouTube-klipp också där vi beskriver hur du kan göra. Det är ju faktiskt också en sak som jag tycker är väldigt kul med hydroponisk odling. Att du kan vara lite mer kreativ. Du kan odla på höjden på ett helt annat vis än vad du kan göra med jordodling. Du kan göra andra system. Där du det behövs ju inte så mycket jord. Så den volymen tar inte upp så mycket yta. Precis. Så att det tycker jag är också en väldigt kul grej. Ja. Just ett kreativt sätt att odla på. Ja. Ja. Nej, men verkligen. Och det var ju mycket det som fick mig att först bli intresserad för hydroponisk odling. Jag såg en fönsterodling från New York och tänkte att jag ska också ha jordgubbar och sallad i mitt köksfönster där hemma. Så att jag tror att
känslan för inspiration kommer nog till många som ser en hydroponisk odling första gången att det här vill ha begäret. Men är det då så bra som alla utlovar? Spar man 99% vatten, undviker skadedjur helt och det växer 200% snabbare? Sådär va? Några 99% vatten sparar man inte. Sen är det ju klart lättare att spara vatten i den bemärkelsen av att du odlar i ett stängt kärl. Så att du får inget spill på det viset. Det är ju egentligen bara det som dunstar genom bladen. Precis. Som du drar med. Det växer ju något snabbare, det gör det. Mm. Det har vi ju faktiskt testat på hemmaodlat. Ja. Och du får väl kanske en 10-20% ökad tillväxt. Ja. Om du tillför då rätta detaljer så som solljus och allt sånt. Men det behöver du även göra för jordodling. Ja, och man kan ju säga anledningen till att det då växer lite snabbare är därför att växterna har ju precis allting de behöver. De har gott om syre, de har gott om vatten, de har gott om näring. Och så länge de har ljus och lite värme så har de ju verkligen allting de behöver. Vi skämmer bort dem väldigt, väldigt mycket. Ja, egentligen gör vi det. Vi kanske skulle behöva tukta dem lite bättre. Precis. Och hur är det med skadedjur? Kan man få skadedjur i en hydroponisk odling? Ja, det har ingenting med odlingstekniken att göra. Nej. Jag skulle till och med säga att många av dem, alltså eftersom det går absolut att odla hydroponiskt utomhus också. Men många kanske använder den mer som en inomhusteknik. Och då är det väldigt vanligt med skadedjur. Ja. Fördelen skulle jag säga med en sån här lösning är att det är väldigt lätt att faktiskt bara sätta detta under duschen och följa av det och sätta tillbaka. Så du har inget risk för kladd med jord i alla fall. Nej, du har ingen tung kruka du ska bygga eller lyfta och så. Utan du kan verkligen bara ta upp dem och skaka av dem. Och så att det, på det viset så är det väldigt smidigt. Ja. Men ja, du får skadedjur. Ja. Det är fortfarande växter det handlar om. Ja. Oavsett om de sitter i vatten eller ett substrat eller jorden så kommer de bli angripna och de kommer ha samma bekymmer och, som alla andra växter. Så det är ingen konstig skillnad där, det är det inte. Har vi några andra fördelar med varför man skulle vilja odla hydroponiskt som du kommer på? Jag skulle framförallt säga att du har den här... Det är ett rätt så smidigt sätt. Dels så kan jag inreda på andra sätt där hemma, som du säger. Jag kan verkligen ha det på höjden. Jag kan nyttja mina fönster på väldigt kreativa sätt. Men jag kan också flytta runt dem rätt så relativt smidigt, enkelt också. Absolut. Ja. Skulle jag behöva transportera med den här till landet så kan jag bara ta ner vattennivån hit. Sätta den i bilen, fylla upp och sen hemma. Så att det är ett rätt så flexibelt och roligt sätt att odla på. Absolut, det håller jag med om. Vad skulle man säga, är det någonting man inte kan odla hydroponiskt då? Tekniskt sett nej. Tekniskt sett så kan du odla allting hydroponiskt. Jag har ju odlat morötter i lekakulor. Ja, men precis. Sen är det kanske inte allting som är bättre att odla hydroponiskt. Nej. Jag brukar väl dra mig från att odla morötter, potatis, lök och den typen av grödor som växer under jorden. Då brukar jag faktiskt behålla det i jorden istället. Men allting som växer ovan jord skulle jag säga fungerar alldeles utmärkt. Ja. Kanske inte vet det. Nej. Men, och det är mycket av det som du handlar i butiken idag är ju redan hydroponiskt odlat. Så handlar du en sallad, aubergine, tomat, paprika, kommer från Holland eller Spanien. Den är hydroponiskt odlad med allra största säkerhet. Precis. Så det är en beprövad gammal teknik och ingenting vi reflekterat över. Utan nu är det ju snarare att vi som hobbyodlare börjar föra in det. Precis. Och då känns det lite nytt och spännande. Ja, men det gör det ju absolut. Det är nytt för oss hobbyodlare. Det ska man ju helt klart säga. Ja. Så att, och då är det lite olika tekniker som lämpar sig beroende på vilka förutsättningar man har. Och när man är växthus så har man ju kanske lättare att ha ett stort droppbevattningssystem med pimpsten och tomater. Är man hemma och bara vill ha en liten planta på i fönsterbrädan, köket eller fönsterbrädan så är väl kanske någonting det här lite mindre, konceptet lite bättre. Precis, så att det är ju absolut ingenting som är nytt. Egentligen bara användningen där hemma som börjar bli lite ny och spännande.
Så kanske inte så mycket rotfrukter, men nej, egentligen då alla bladgrönsor, ja, sallad, kryddväxter, även blommor ska vi ju nämna där också. Absolut, då, ja. Fruktsättare som tomat och chili och alla de här fina växterna. Precis. Så att bara låt fantasin sätta gränserna som vanligt där. Lite så är det. Sen kanske, ja, jag har faktiskt inte odlat sådär jättemycket perenner förvisso. Nej. Eftersom man har ju en tendens till att kanske vilja byta ut det här med hydroponiken. Så att inte allt för mycket rosmarin, timjan och nej, sånt. Nej, men precis. Nej. Att den typen av kanske inte heller lämpar sig. Det kan vara bättre att låta ha en liten moder jord ta hand om det. Precis. Så att allting som växer någorlunda snabbt. Ja. Så kan man väl säga. Det är rätt så lämpligt att odla hydroponiskt. Mm. Finns det några nackdelar med hydroponiskt? Är det någonting man ska tänka på där? Smakar det lika gott? Är det lika nyttigt? Vad skulle du säga? Vi har ju faktiskt gjort ett test på hemmaodlat. Just, finns väl ute i den artikeln också? Jag tror det, att den ska ligga på vår sida. Just om smak. Där vi gjorde ett blindtest där vi köpte in plantor från butiken. Vi odlade upp egna i jord och vi odlade upp egna i hydroponiskt. Mm. Och personligen så kunde jag inte märka någon skillnad. Mm. Men det var faktiskt så att de som var odlat hydroponiskt var faktiskt de som fick mest röster. Nu var det här en väldigt liten grupp människor, jag tror vi var 5 eller 6 stycken. Men överlag så var det faktiskt de som blev bäst. Och köper basilikan var sämst. Ja, köper basilikan var sämst. Ja. Men det är ju för att den är transporterad och inte speciellt älskad. Nej, precis, exakt. Så att det med smak är ju väldigt subjektivt. Men generellt sett så har vi aldrig tänkt på någon som helst skillnad. Och vi odlar lika mycket på friland här på gråhuset som vi odlar hydroponiskt inne. Absolut. Och där handlade det väldigt mycket om soltimmarna skulle jag säga. Hur mycket socker och andra flyktiga smakämnen som kommer precis, in. Precis, jag skulle säga att det är snarare ljuset som är det viktiga ur smaksynpunkten. Ja. Men du sa någonting om näringsämnen. Mm. Skulle du säga att det är lika näringsrikt? Ja, det är ju ett jätteintressant och stort komplex. Du som faktiskt ämne. Förstår dig på den här lite bättre. Det är också hur man definierar, hur man tänker kring näringen. Alltså näring för oss människor eller näringsbrist från ett växtperspektiv. Mm. Och har du näringsbrist så kommer det ju visa sig väldigt snabbt. Mm. Det kommer det göra. Så att ur det perspektivet så tillsätter du bara vad du behöver i form av näring. Med varje vattning, ungefär 2 ml per liter. Så kommer det vara en frisk planta. Den kommer vara full med näring. Mycket av den näringen som är tillgänglig för oss försvinner ju allt eftersom tiden från skörd till det att man konsumerar. Mm. Så att försök konsumera det så nära inpå som möjligt. Så jag skulle säga att ditt egenodlade salladshuvud kommer alltid vara nyttigare än det som är transporterat en vecka från Spanien. Oavsett hur det är odlat. Precis, exakt. Så att jag skulle säga att ha det nära, att äta mycket grönt är det bästa du kan göra för din egen hälsa. Sen om du har suttit hydroponiskt eller om du sitter i jorden spelar mindre roll skulle jag säga. Och det har ju med hur växter tar upp näringen att göra. De tar upp joner. De tar ju upp samma saker i vilket fall som helst. Precis, oavsett vad ursprunget är. Precis. Men det finns säkert väldigt mycket mer att säga om det ämnet också. Det är stort, det är komplext och det är jätteintressant och spännande. Mm. Men man ska absolut inte vara orolig att man får en näringsfattig diet om man äter hydroponiskt. Om man odlar hemma själv, nej. Nej, hydroponiskt. För att på tal om det, hur mycket kan man egentligen odla själv? Kan man bli självförsörjande på grönsaker? Jag skulle säga att det beror lite på hur stort du har. Bra poäng. Kan du fylla ett helt hus med växter så ja, då kan du tekniskt sett bli självförsörjande. Ja. Jag skulle väl kanske säga att ja, det är väl inga problem att bli självförsörjande på en sak. Alltså till exempel äter man väldigt mycket basilika så är det inga konstigheter att bli självförsörjande på basilika. Eller man, sallad. Eller sallad, den typen av grönsaker. Sen är det kanske lite svårare att bli självförsörjande på allt. Mm. Men som sagt, det har ju med ytan att göra. Ja, och vi ska ju komma ihåg att odla handlar väldigt mycket mer om att bara tjäna pengar. Ja. Utan det handlar ju väldigt mycket om känslan av att
sitta där vid köksbordet en mörk vinterdag, ha någonting som lyser upp och är grönt och kunna plocka det och lägga direkt på tallriken. Det är mycket mer värdefullt än pengarna. Absolut. Så att för oss så handlar hydroponisk odling ett sätt att på något sätt tillgängliggöra odling för så många som möjligt. Mm. Oavsett vilka förutsättningar man har, oavsett om man bor i en etta eller en stor villa, oavsett vilken tid på året det är. Så gör detta, det demokratiserar odling. Man behöver inte konka, ha någon fysik för det. Man har som sagt vattnet i kranen, lite näring på det och sen man är igång. Så att jag råder verkligen att ge det ett försök. Jag håller med dig, utan tvekan. Och om man då vill på något sätt, hur kommer man igång? Vad är lättast? Absolut lättast är ju att bara ta en balja med ett lock. Och helt enkelt införskaffa sig en Harvey. Det är det absolut lättaste. Annars så kan man gå in på vår hemsida, ja. mmodat.se. Där har vi jättemycket tips både på hur du börjar och hur du kan utveckla det. Ja. Så att absolut. Det finns det. Det finns också mycket att fördjupa sig in. Det finns böcker, det finns kurser och allting. Men det lättaste är som sagt, gå till hemmaodlat.se. Vi har även en Facebookgrupp där man kan ställa frågor. Och få hjälp att komma igång. Så att oavsett om du väljer att odla med läkarkulor, pimsten eller direkt i vatten. Så är det inte speciellt många delar du behöver. Nej. För att absolut lyckas. Och det finns en helt annan värld av kunskap. Och många som är hjälpvilliga där ute idag jämfört med 10 år sedan. Absolut. Så att ge det ett försök. Och har ni några frågor specifikt till oss här, så ställ dem jättegärna här. Så ska vi försöka svara på dem efter bästa förmåga. Det kommer vi göra. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Ha det grönt.